Hejsan, Fredrik Håkansson här. Jag ska i den här filmen ge en kort introduktion till hur ni kommer igång med bloggen som verktyg i den Google-miljö som vi har här i Falkenbergs skolor. Bloggen är ju sedan länge ett verktyg som används i undervisningen. Och vi når bloggen genom att klicka här upp på mer i den svarta listen. Och här står blogger. Och då kommer vi in till den sida där vi har samlat våra bloggar. Har man flera bloggar så får man alla sina bloggar samlade här. Och här kan vi nå administrationen av den. Vill jag skapa en ny blogg så går jag hit bort till ny blogg. Klickar där. Och ger den ett namn. Så, och så ska jag ge den en adress också. Och adressen måste jag tänka efter lite. För här är det lite konkurrens om namnen. Och givetvis får det inte vara ÅÖ eller mellanslag, så då måste jag ha ett understreck istället i det här fallet. Se om ni tycker om det. Inte tillgänglig. Hej. Då får jag hitta på någonting annat. Och när jag hittat ett unikt namn på min bloggadress. Det är alltså URL:en som jag har här. Alltså webbadressen. Så får jag en blå markering här och det står att den är tillgänglig. Sen väljer jag en mall. Och vi har här olika varianter. Och jag tar helt enkelt bara väljer första bästa här. Jag kan ändra allt detta sen. Och sen skapar jag en blogg. Och där dyker den upp. Ja, när jag väl har gjort detta så är det egentligen bara att börja skriva. Då kan jag göra på det här sättet. Jag klickar på börja skriva. Eller göra inlägg. Och kan skriva den text jag vill ha. Rubrik på inlägget. Här inne i den här redigeraren så kan jag lägga till bilder, länkar, infoga video med mera. När jag har skrivit det jag vill så kan jag antingen som sagt spara det. Jag kan gå in och förhandsgranska, se hur det kommer se ut i min blogg. Det står förhandsgranska här så jag vet att det är inte i skarpt läge. Och sen kan jag välja publicera. Om jag väljer stäng så kommer det bara spara som ett utkast. Innan jag publicerar så ska jag göra på andra saker också. Och det är inställningarna här ute. Etiketter. Det handlar om taggning. Och när jag väl har fått några olika inlägg så har jag nog väldigt stor nytta av att ha tagga på det. Sen väljer jag publicera. Och trycker avbryta. Och sen kan jag visa bloggen och titta där. Mycket svårare än så är det inte att komma igång med en blogg. Ja, här inne i bloggen så har jag också en hel del verktyg som gör att jag kan styra hur jag vill använda min blogg. Jag kan ju i undervisningen använda bloggen på många olika sätt. Jag kanske vill använda den som ett verktyg att samarbeta med elever eller en grupp. Vi kanske ska skriva ihop. Då går jag in här på inställningar. Och här på inställningar så ser jag dels min adress som jag har. Men om jag tittar på tillstånd så har jag här bloggskribent. Här kan jag lägga till ytterligare författare. Det kan vara flera som skriver i bloggen alltså. Jag kan också styra vilka som får läsa det. Just nu har jag att alla får läsa det. Då kan jag gå in här och bestämma att endast bloggskribenter till exempel får läsa det. Eller enbart det här läsarna, så kan jag sätta en lista på dem som ska läsa. På samma sätt som jag kan styra vilka som ska få läsa kan jag också styra vad jag vill att de ska kunna göra. Klickar jag på inlägg och kommentarer. Här på kommentarer kan jag ställa vem som ska få göra vad. Jag kan också ställa på kommentarsgranskning, det vill säga en moderatorfunktion att jag ska läsa alla kommentarer innan de publiceras. Jag är inte nöjd med det här utseendet jag har här på bloggen. Jag kanske vill piffa till det lite, tycker det är lite tråkigt. Då kan jag gå in här på layout och mall. Mall, då börjar jag med. Här styr jag det övergripande utseendet.
Jag har ganska enkla mallar, jag har dynamiska mallar, det vill säga mallar som anpassar sig efter datorer och mobila enheter storleksmässigt. Jag kan också, om jag går in på layout, ändra innehållet på själva sidan. Här kan jag lägga till olika gadgets och det finns en uppsjö av olika gadgets ute. Jag kan lägga sökrutor, jag kan lägga texter, bilder, videofält, allt möjligt. Och det går att peta i det här in i minsta detalj. Ja, det här var en väldigt kort introduktion till hur ni kom igång med bloggverktyget i den Google-miljö som vi har här i Falkenberg. Lycka till!